Idag tänkte jag att jag ska vara lite äventyrlig av mig. Det är så sjukt varmt och har varit hela veckan. Så jag ska faktiskt ta mig till stranden. Tyvärr så kan jag inte bada. Jag hade velat ta ett dopp, men jag har mens just nu så det funkar inte. Men jag kan doppa fötterna i alla fall, känna på vattnet. Och så tänkte jag att jag ska packa med mig lite picknick. Jag har dock aldrig varit på den här stranden innan som jag ska ta mig till. Jag har aldrig cyklat dit innan, det här blir första gången. Men vi ska ha ganska nära till en viss strand här vi bor nu. För där vi bodde innan, då hade vi närmast till Pålsjöbaden, tror jag det heter. I alla fall där Pålsjö krog ligger och kallbadhuset. Så då var det liksom dit jag tog mig. Nu blir det typ stranden vid Sofiero. Så vi får se hur det går. Alltså jag har på riktigt blivit av med mer än halva min garderob i vår flytt. Alltså jag blir så jävla irriterad. Jag kan inte hitta min bikini. Det enda jag har är den här toppen som är helt jävla värdelös och sönder. Jag har flera andra bikinis. De finns inte någonstans. Jag sorterar ju vid walk-in closet och jag har ju märkt det att jag har ju inte, alltså det är ju kläder som är borta. Och alltså de finns inte någonstans. Alltså jag vill aldrig flytta igen. Jag har letat i en timme nu ungefär. Jättebra, gått jättemycket tid. Det ska snart börja regna, så det är roligt. Jävla kukdag. Jag har ju märkt det att det har ju blivit jättetrendigt nu igen att sola. Det känns ändå som att det var något år som det ändå så lugnade sig lite med så här solhets här i Sverige. Vilket är väldigt positivt för solen är vår värsta fiende. Men nu så har jag ju märkt det på TikTok att det har blivit väldigt, väldigt trendigt med att sola och använda sololja och inte använda SPF. Och typ att bli, oj nu fick jag jättemycket hår, att bli jättebrun och liknande. Och jag kan säga så här att det jag ångrar allra mest i livet, det är att jag solade när jag var ung. Jag var alltid jättebrun, jag solade så fort jag fick chansen till det. Solade solarium även, det har jag också märkt att det har blivit populärt igen. Och är det någonting jag hade liksom så här fått gå tillbaka och ändra på så är det absolut det, för att sola är det värsta man kan göra mot sin hud. Jag vet ju att med 100% att jag kommer ju få hudcancer här i livet, för att jag har förstört huden. Och det kommer byta mig i röven när jag kommer in i 40-årsåldern ungefär. Er hud kommer sig skit ut. Den kommer det. Alltså man kan säga det på alla. Nu vill jag inte såhär shama någons hud, men jag tycker det är så komiskt när såhär folk typ ska komma fram och såhär försvara solning. Och så är det typ någon som är typ såhär i typ 35-40-årsåldern som bara jag solar hela tiden och det är inget fel på min hud. Och man bara, alltså om jag tittar på din hud så skulle jag gissa på att du var typ 65. Och det är alltid folk som så här har jättetydliga solskador. Och den mest ojämna huden som jag någonsin har sett. Som alltid säger, solen är inte dålig. Och man bara, jag kan ju se på dig att den är väldigt dålig. Och så här, var och en får göra sitt, men jag tycker det är väldigt oroväckande att se att det har blivit så pass populärt igen. Och att man inte ser på det och tar, alltså det är jättefarligt sola. Solen är jättefarlig. Huden är vårt största organ och det behövs skyddas. Ligg inte och pressa i solen. Det är inte så viktigt att vara brun. Det finns viktiga saker här i världen. Var snäll mot din hud. Ta hand om dig själv. Och sen har jag också sett så jävla mycket felaktig information som skrivs runt om att SPF skulle vara farligt. Det är inte sant. Det är typ bajs. Det är i alla fall jättevarmt. Men det är inte, ja, det är så här på väg att regna. Skitsamma. Regnades, regnade. Det får jag väl bli blått. Jag ville bara inflika så här. Så att det jag sa innan inte låter så taskigt. Men det jag menar är att jag tycker det är väldigt
konstigt att försöka vara någon form av profet inom typ hud. Och sitta och prata att ens hud ser bra ut och den är perfekt och den inte har några skador och bla bla bla, när den väldigt tydligt har det. Och så här, faktiskt skada andra människor genom att typ sitta och prata om dem som man väldigt tydligt inte har någon som helst koll på och inte vet någonting om. Liksom sitta och prata om det som att det inte skulle vara någonting som är farligt, när det faktiskt är det. Och samma sak med alla, alltså jag hatar så här clean beauty, men jag tycker också det är så, alltså så här, att folk liksom sitter och sprider falsk information utan med några som helst underlag, liksom så här direkt skadar andra människor. För att om man inte är så påläst och inte vet så mycket, så är det lätt att bara så här höra den här informationen och bara oh shit, nu blir jag jätteorolig och nu vågar inte jag använda SPF och det här känns jättefarligt och bara oh, det är kemikalier och allt. Spoiler alert, alert. Det är kemikalier i vatten. Så du kan inte dricka det heller. Nej, men alltså så här, om man inte vet någonting, om man bara hör någonting sånt, så är det lätt att bara oh, bli rädd och bara ta någonting som någon på TikTok har sagt och tro att det är riktig information. Men det finns hur många studier som helst där man liksom under väldigt, väldigt många år, för vi har ändå haft SPF länge, där man liksom har forskat på det här och kollat om det är farligt eller liknande. Och det finns väldigt, väldigt många studier som visar på att nej, men det är inte farligt. I den mängden som du applicerar under din livslängd på din hud, så är det inte farligt för konsumtion liksom. Och att det faktiskt är farligare att vara ute i solen, att det är det som faktiskt ger hudcancer. För jag har sett väldigt många som försöker få det att framstå som att det är SPF:en som ger oss hudcancer. Och jag blir bara väldigt orolig när jag säger sånt, för att det är väldigt lätt att man liksom ser det och blir rädd, går ut och liksom skadar sig i solen, och sen när man blir äldre förstår för konsekvenserna liksom. För grejen med hudcancer är ju att det tar ju många år innan det liksom utvecklas. Det kan ju liksom ta 20-30 år innan man liksom ens börjar se skador och liknande. Så det är ju liksom ingenting man så här märker av direkt. Så ja, var försiktiga. Men ja, nu cyklar vi iväg i regnet typ. Det här har ju tagit långt över 9 minuter, men jag vet inte hur många gånger jag har kört fel. Jag hoppas det blir rätt nu. Det här kan väl vara det finaste jag sett i mitt liv. Åh nej! Jag har ju tappat den här jävla muffen till mikrofonen på kameran. Eller den har ramlat av. Så jag vet inte hur bra så här blåsten blockas. Det blåser lite, men alltså så här, det är inte jättefint väder. Det är väldigt molnigt och sånt här. Det kommer säkert börja regna vilken sekund som helst. Men det är väldigt skönt väder. Det är liksom inte kallt. Och det är väldigt kvavt och så här. Så det är ju behagligt att vara här. Jag tog med mig lite snacks. Jag har inte ätit idag. Så jag tog med mig lite Oreos.
jag tog med mig en halvätten barbells. Jag och Sebbe hade livestreamen igår där vi testade snacks. Så vi tuggade lite på den när vi testade den. Så har vi inte ätit upp den. Och sen så har jag med mig en Pepsi Max. Det blir jättekallt. Och det regnar. Ni får tåla lite samma kvalitet på vloggen nu, men jag behöver filma med min kamera för att det regnar. Eller min kamera, med min mobil för att det regnar. Jag vågar inte riktigt ta fram kameran, jag är lite rädd om den. Den är väldigt dyr. Jag tror inte den är vattentålig, vilket mobilen är. Men jag tänkte jag ska utforska lite. Det var inte så mysigt att sitta på stranden i regnet, så jag tänker jag kan cykla runt lite. Det kan ju ändå vara mysigt. Se om jag kan hitta upp från en annan väg än den jag tog ner. Svensk sommar! Jag får solkräm i ögonen. Jag gick av här för att bara så här se var jag är. Här är typ något jävla slott. Alltså det är så blöt. Fullt med solkräm i hela munnen och i ögonen. Här är jag. Helsingborg, ditåt viken, ditåt. Alltså det är typ som att vara in tropisk skog. Det är typ så här ångar. Kolla så fint. Har massa gamla sorta hus. Jag hann inte ens äta upp min barbell när jag var på stranden, för det började ju regna och då var det inte så mysigt att sitta där och tugga. Alltså jag var på så jävla dåligt humör innan. Jag hatar hur jag är när jag har mens. Alltså jag blir en hemsk människa. Jag är så sur och arg och ledsen konstant. Jag känner det är en sån grej som blir värre ju äldre jag blir. Blir det bättre sen? Typ efter man så har gått igenom klimakteriet. Jag hoppas det. Jag behöver ta och fixa mig för dagen också. Håret är ju tyvärr fullt förstört. Det blev ju lite blött så att säga. Det regnade ännu mer precis. Värsta åskstormen bara drog in. Så det var ju tur att det inte var så farligt när jag var ute och cykla i alla fall. Dagens outfit. Outfit of the day. Väldigt svårt att visa er för här är inget bra ställe. Det här är faktiskt klänningar som jag gifte mig i. Sådär. Jag tänkte säga att jag behöver man en kofta, men det är svinvarmt. Så det tror jag verkligen inte. Här har vi vår första som vi testar. Det var typ någonting med kyckling och typ pommes, mac and cheese och någonting annat. Och så lite dryck jag till. Det var jättemycket smak. Och lite Plus två såser. Så.
Här har vi nästa rätt vi testar. Det var en shrimp roll och så fick man lite chips till. Var de goda? Mm. En kålsallad. Spännande. Okej. Okay. Då gör jag så här. Ja. Och tar första. Ta första bitet. Mm. Det var gott. Maten som vi testade idag var faktiskt jättegod. Särskilt den där shrimp rollen. Det var, alltså, den var favoriten. Både jag och Sebbe tyckte det. Jättegott. Vi tänkte faktiskt att vi ska åka in imorgon också. Antingen till lunch eller sen på kvällen. Och testa typ två rätter till. Vi gjorde så att vi tog liksom bara en på varje ställe. Och så delade vi på det så att vi liksom båda två kunde testa. Den här matmarknaden är faktiskt riktigt nice. Det är inte... Alltså det här är ju en annan matmarknad som brukar vara. Den här typ international matmarknaden. Den är inte så nice. För det är fan alltid samma saker. Och maten är inte så himla god. Men den här är mycket trevligare. För det är alltid mycket godare mat. Det var något annat år vi var på den. Det var när det var H22. Och då åt vi typ någon mexikansk grej. Och det var skitgott. Vinet jag drack dock var sjukt jävla äckligt. Jag ville egentligen ha cider, men de hade inte det. Så då fick jag välja vin. Och det, alltså så här, det smakade typ bara sprit. Det var verkligen jätteäckligt. Sebbe smakade på det. Han bara, what the fuck är det här? 30% eller vad? Ja, typ hembränt. Så det var inte så gott. Det var godare med en Cola Zero. Behöver kolla väderrapporten nu igen. Alltså, fan att det ska regna hela tiden. Så jag behöver bygga på balkongen. Lördag. Imorgon står det att det inte ska regna. Så förhoppningsvis så kan jag få ihop balkongen något sådär mycket. Och vi ska även köpa lite mer virke imorgon. Efter det så borde det bli färdigt. Och sen är det bara ovansidan som ska på. Men jag tror, alltså mina föräldrar byggde något liknande i sin trädgård. Och de hade typ över, så jag kunde nog få av dem om det räcker. Annars får jag bara beställa själv. Och sen efter det så är det helt färdigt. Och sen efter det så kan jag liksom så här börja ta upp utemöblerna och göra fint där ute. Det har varit jävligt nice att sitta på balkongen nu liksom. Ja, jag är så taggad på när jag är färdig. Här ligger ju liksom flera brädor som är färdigmålade. De är uppskurna, håller jag på att säga. Men uppsågade. Jag ska liksom bara sätta ihop det. Och sen så behöver jag lite virke till så att jag kan göra framsidan också. Jag ska sätta ett nät på. Vi har det nere i källaren. Det är ett sånt här metallnät. Ja, som jag tänkte att jag ska sätta på. Och så här ser det fortfarande ut här ute. Den här är fortfarande fastbunden här. Den är ju nästan helt färdig. Det ska ju bara på nät. Men jag tänker att jag gör det sist. Innan jag sätter upp dem. För jag tänker att nätet ska vara liksom på utsidan. Alltså det här kommer att bli så himla mysigt. Tänk sig det här. Liksom de här platsbyggda möblerna vi har här. Bara sitta här och mysa. Sen jag tänkte att vi ska köpa parasol här. Som man kan ha så man inte får solen på sig. Det kommer att bli så himla mysigt. Och så den här superfina utsikten på träden. Och det är ju så lyxigt också med alltså kvällssol. Så att man liksom... Man kan sitta där ute och njuta kvällen. Det är ju egentligen då man typ vill sitta där ute och ha sol. Jag har två jätteroliga paket som jag så gärna vill visa er. Och det ena kommer imorgon. Men jag tror nog faktiskt att jag typ så här lite ska spara det. För att så här, jag har beställt en tröja som jag är jättetaggad på. Som kostade en fucking förmögenhet. Ja, så den vill jag visa. Och sen så köpte jag även två par skor. Som jag också vill visa. Och det är de som kommer imorgon. Så jag tänker, jag tror jag sparar det paketet tills jag får tröjan. För tröjan skickas från USA så det tar lite tid. Den var fortfarande i Kalifornien. Vet ni vad jag köpte idag? Det var så här rea på Sims. Så jag köpte alla Sims-pack som jag har velat ha. Som jag inte har. Som jag har varit för snål för att köpa till fullpris. Så jag köpte
den här For Rent, jag köpte någon kristallgrej, jag köpte någon köksgrej och jag köpte så här hästranch. Så nu har jag 4 nya pack. Kostade typ 700 någonting tillsammans allting. Det var skitbra pris. För er som inte vet så är så här Sims-grejer asdyrt. Och en gång satt jag och räknade ihop allt som jag så här hade spenderat sammanlagt på Sims 4-grejer. Och det var typ så här nästan 10 000 kronor. Och det var helt sinnessjukt. Ångest. Ja, men jag har i alla fall 4 helt nya pack som jag är jättetaggad på att testa. Så vet ni vad jag ska göra nu ikväll? Jo, jag ska spela Sims. Så det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa. Hejdå!